papper? Har vi papper? Nej, jag tror fan inte det. Fast det borde ju finnas någonstans. Lite maskeringstejp. Och jag älskar maskeringstejp, det är så himla kul. Så gud. Jag kan torka dig med det. Du kan inte sätta i håret, en idiot! Aj, Kajsa! Oj, du knäpp! Ah! Men titta! Ser du vet? Nej. Det är ju en ringponcho. Jaha. Men... måste du hålla på att räkna? Mm. Vi måste ha kissa, vi har inget papper. Det är bara maskeringstejp. Ja. Men det... vi vet inte, vi kan bygga en skål av maskeringstejp och kissa i den. Vi kan fortfarande torka oss. Nej, du kan inte torka dig i den. Vi ska torka oss med filten då. Nej, men vi kan inte torka kiss. Du är ju bajsat i filten förut. Va? Aldrig bajsat i en filt.